Och då ska jag ta och byta bromsar i bak på denna bilen då. Och kanske även handbromsbackar ifall det behövs. Så tar jag väl och sätter igång. Och då ska jag ta och köra upp den på pallbockar. Det verkar stå stabilt. Och då ska jag ta loss den här. Och det är 10 på de här oftast. Och den satt otroligt lätt för en gångs skull. Och den behövs egentligen inte mer. För den är mer för att hjälpa till att hålla fast till fälgarna kanske. Det håller fast skivan. Men jag brukar bara tycka att ta med i vägen. Så nu är det dags för bromsåk och det. Då ska jag ta och så skinsa lite. Här är det 11. Får se ifall om den vill släppa. Den var lite högre så jag ska se ifall jag har någon sån med öppen här. Så en öppen häng eller vad det nu heter. Och jag hade ingen sån som jag kunde hitta. Ja, då är jag inne på försök nummer 2 att byta bromsar. Förra gången så började bromsrören och krångla på höger sida. Jag hade någon förklaring till, eller filma eller det till varför jag inte fortsatte. Eller för jag filmade det med bromsslangen. Men jag har fått fixat 2 nya bromsslangar så jag tar så kör på igen och försöker hoppas på att det går bättre den här gången. Så jag tar väl och hissar upp bilen och ställer den på pallbockar. Nu står den på en pallbock, men ska det göra så här? För jag har aldrig varit med om det här förut på några andra bilar som har ställt på pallbockar. Så har jag inte kunnat vicka så här. Så är det normalt eller inte? Men ta gissa upp på andra sidan. Är det normalt så? Så att den, jag är inte gått under den än, men är det normalt att man kan göra så? Eller bara så på en pallbock? Och för jag har aldrig varit med om det förut. Och där står den här så stabilt. Jag ska riktigt vara under bilen. Jag ska ju bara byta bromsar, men det är ju mer säkert med pallbocken när man håller på. Visst. Även om man inte ska vara under så är det bättre att ha pallbockar. Så nu är det bara till att lossa hjulen och börja lossas. Ja, den här bromsskivan ser ut att ha sett sina bästa dagar. Så tar väl och byter. Jag glömde filma det, men bromsstängen är av från bilen och det är nu, så nu är det bara att lossa på det här åket nu. Och den här har jag släppt på. Så det var första släpp på. Den sitter.
Så då ska jag paketera upp bromsskivan och torka rent den. För de är ju då infettade så att de inte ska rosta. Inoljade så är sagt. Så inte infettade. Som jag sa, det är bara för att de inte ska rosta när de ligger på hyllan. Så att de ska hålla sig rostfria. Jag använder mig av Rails. Egentligen ska man använda sig av Brake Clean. Men det här funkar bra. Det har funkat bra förut. Och så där ska man inte göra. Nu ska jag visa bara vad man inte ska göra när man vänder på skivan. Och så får man inte glömma av, eftersom att handbromsbackarna går hej, så får man inte glömma att ta bort fettet. Och olja menar jag. Jag vet inte varför jag håller på att säga fett hela tiden. Men... Sådär. Så nu ska jag bara montera den på bilen. Förlåt, jag fick inte filmat färdigt på andra sidan. Men jag är i alla fall färdig på den sidan. Så nu ska jag börja på denna sidan. Så ni ser så skivan inte, så den är inte bromsad för den. Jag skulle egentligen ha gjort det här med tidigare, byta bromsar, för skivan har ju precis varit så här hostig sedan jag köpte den. Men jag tar så hämtar verktygen och så tar jag isär det. Och förhoppningsvis så kommer den här sidan vara något enklare. För på andra sidan så var det lite småbökigt. Så förhoppningsvis så kommer det gå betydligt mycket enklare. Det här var ju rak och fin. Undrar vad de har gjort med denna. Nu är det dags att släppa på bromsoket. Det kommer säkert krångla också, precis som på andra sidan. Den kommer bara gå sönder, så det är lika bra att så bara ta oss och släppa och göra som vi gjorde på V70 och klippa och det och så. För jag har en ny hit och jag har satt stopp på eller tryck på bromspedalen. För det var någon som, för vi såg i kommentaren när vi bytte på V70 att det är så nu har satt stopp på ett bete på bromspedalen. Sådär och sådär. Då var bromsröret borta och det är då 13. Och den satt som bara den. Så man kan testa och så knacka för att väcka gängerna. Så. Det funkar inte så. Men jag testar med induktionsvärmen. Sådär. Får ta induktionsvärmen där och lite. Och lite värme gör mycket. Att köra som att inte få på denna ordentligt ska man egentligen inte göra. Det var därför jag inte körde med den satt åt. Så nu är det bara till att
lossa på den då och så ta loss den och ta loss skivan, byta handbollsbacka och det så sen på med det nya. Så ska jag bara ta hänga upp den så att det inte händer någonting med den. Innebelägget är slut. Ytter finns som en åket nu. Har nog skärvat. Så det är nog antagligen därför utsidan inte gjorde så värst mycket. Så nu är det bara till att få loss skivan och försöka böka ur från handbollsbackarna. Så det är mer enklare på den andra sidan än vad det var på andra sidan. För på andra sidan så fick jag hålla på och böka med hammar här. Och det kanske inte är det bästa att slå med tanke på med hjullaget och det. Så jag rekommenderar nog inte att slå med slägga eller någonting sånt när man ska ta bort skivan runt bromsspel eller hjullager och det. Ifall om det skulle ta skada. Så först så kan man ta loss den här fjädern. För då kan man ta bort denna. Så där. Då handbollsbackarna är borta. Så nu är det bara till att lossa på dem och det är ju 13 det och. De här går säkert att använda ett tag till men jag byter ändå så ut. Så är det nytt och fräscht. Så slipper man ta isär det bara för att byta dem. Och då är det dags att ta av dessa. Den sitter som bara den. Den sitter som bara den. Så jag tar och hämtar induktionsvärmaren igen. Och likadant för det här. Så där var det ja. Så kan man ta en stålborste och borsta ner. Så nu är det lite renare. Så då är det bara att ta fram de här är då rostfria bult. Och om man vill veta om det är rostfritt så är de inte magnetiska. Då är de rostfria. För eftersom att det är inte en magnet så på en vanlig plåt så fastnar de men inte på rostfritt. Och så ska jag bara köra lite sånt med gängtapp. Och så ska jag bara ta fram lite smörjning så att man inte kör den bort. Sådär. Och det ser som en sån liten krok. Så man kan bara göra så. Och så kan man ju ta lite kopparpasta på. Så kanske det blir något enklare att få loss den i framtiden för nästa person som ska göra det här jobbet. Så det är bara på när ni håller på här så sitter ABS-givaren precis här. Så det gäller att vara försiktig. Sådär. Och eftersom att den så är biltemas så när jag skulle montera bromsbacken eller handbromsbackarna på andra sidan så var hon tvungen att slippa ner dem så vi går iväg och slippa ner dem. Så jag ska slippa ner det här i kanten, lite i här och även lite här.
Och det är lilla häcken och för det var typ så lite jag tog. Nu för typ så lite jag tog på andra sidan också. Och det hjälpte. Och då Claes varit ute en sväng och gett mig den här godbiten. Så tar jag då öppna upp och äter. Den ser riktigt god ut. Den var riktigt god. Ja, jag kommer tillbaka så fort jag börjar arbeta igen. Och då är det dags att börja montera ihop det igen efter den goda måltiden som Claes bjöd på. Så tar vi då smackar upp ett. Fjädrarna så är det enklare att börja underifrån med den stora fjädern, för det är då den svåra sidan, eller om man nu ska se det, så det är enklare att få ihop det här uppe. Och så som jag gjorde var att jag tog den här och lyckades få på fjädern på här. Ska bara flytta så att ni kanske kan lyckas se hur jag gör. Förhoppningsvis så ser ni. Och jag vet inte hur jag ska ställa det, för jag kommer återkomma när den är på. Så nu är det dags att sätta på justerskruven och den fjädern. Sådär. Sen kommer då den här lilla fjädern som sådär. Och när jag kollar så sitter du så här, även i Heinz-boken så sitter fjädern så. Även när jag kollar på när folk har gjort det på YouTube eller lagt upp på YouTube så har fjädern suttit så över denna. Men då tar jag så fram bromsskiva, gör rent den och det är så. Men först så ska jag se ifall man får loss bromsröret som sitter precis här och se ifall ni kan lyckas se. Jag kan ha tur att slippa värma, men det märker vi väl. Och så bara hämta förlängare så får jag bättre. Så när jag kommer ut lite och jag kan böja lite bättre och bättre ha. Oj, där släppte den. Hoppas att det är samma. Det finns med plats, men jag ska se om de har en kortare 11. Hade något kortare. Så det räcker nog, men annars så är det väl bara att skruva åt. Försöka se om man kan skruva åt lite mer. Så nu är det dags för skivan. Sådär. Då är det bromsåket kvar. Och sen att montera, sen bromsslang, belägg, sen lufta. Jag har då tagit nya bult, dock insekt. För det här var det enda jag hittade i rätt längd. Jag tar svarta, för helst så ska det vara svarta. För de här är något starkare än vad då de här blanka är. Ta lite kopparpasta så kanske det släpper något lättare här. När man väl ska ha loss det nästa gång.
Sådär. Så är det bromsslangar. Och så får vi se för de ligger enklare på den andra sidan. Att få in den. Ja. Jag tror att det här bromsar på nog lite för långt för den här sidan. Så då är det bara att montera beläggerna på det, så är det bara att det är kvar och lufta. Ibland går det med hötång, ibland går det inte. Så där. Då är det nästa pinne. Gör inte som jag gör nu. Så nu är det dags för luftning, men jag hade tänkt att jag har med mig en liten bromsvätska. Så jag hade tänkt att passa på att byta i även i behållaren. Och förhoppningsvis har jag tillräckligt. Jag vet inte om jag sa det, men den här gången har jag satt ett kloss på bromspedalen. Så nu är ifall majoriteten av det tömt. Så då börjar jag spela höger bak, för man ska... Jag vet inte om jag och Claes har det när vi bytte bromsen på E70. Man ska börja längst ifrån behållaren. Och det här tillfället så är det då höger bak. Så vi går dit. Och då är det dags att lufta, och det är 9. Jag vet inte 100%, men jag börjar suga. Den släpper. Nu börjar det komma här. Så det är väl bara till att suga tills det kommer. Och så är det en självklarhet att man ska köra tills all luft är borta. Och då får vi lite söget. Och här verkar det inte komma så värst mycket mer luft. Jag ser inte... Det kanske är ytterst lite. Så går jag över till andra sidan och luftar där. Så då kan jag så börja här. Så det är bara att köra tills det bara kommer vätska. Nu har jag gjort så mycket jag kan göra själv. Jag har lite småproblem. Så när jag ska försöka ta mig till en polare här. För han är mer kundigare än vad jag är på det här, så ska vi få det löst. Så tar vi då sätter dit hjulen igen. Så det är lite kopparpasta så att det blir enklare. Så bara andra sidan och då allt färdigt för den här gången. Så syns vi väl i nästa video, så ha det, hej!